Han kastade en granat på mig och ett skott kvar ska ladda om. Nej! Vad fan! Får du bara kasta på mig, tror jag. Ja. Oh. Ljus MP. Ja, men. Alltså, jag kolla! Oh. Alltså, herregud! Hur är det med? Och sen blir han teamkillad, eller? Nej. That tank is dead. Snälla, kan jag få en skottband? Yes! Se inte mig, snälla. Se inte mig. Han såg inte mig. Nu dör den jäveln. Yes! Man klappar alltid. Ja, han skjuter bazooka hit! Ja, fan, mina skott kom ju kort. Ja, jag vet, men ja, fan, jag skjuter ju skithögt. Kommer en pang? Oj! Inte för högt! Garantera. Ja. Han är här. Oj, jävlar! Just det, jag tror jag. Jag fick en neutraliseringsassist. Minfält, va? kanske. Jag såg inte den här skylten.